Sändningen nu. Och då vill jag hälsa vår första talare varmt välkommen, Anders Wikman. Tackar. Roligt Roligt att vara att ha med. dig med. Och var befinner du dig i landet? Just nu sitter jag i Stockholm. Just nu i Stockholm, Ja. men du rör på dig en hel del vad jag förstår. Ja, det blir ganska mycket. Ja. Ja. Och du är alltså opinionsbildare och författare och tidigare ledamot i Europaparlamentet. Och du är också medlem i International Resource Panel, som är ett FN-expertorgan för att bygga och dela den kunskap som behövs för att förbättra användningen av våra resurser över hela världen. Du är också ledamot i Kungliga Vetenskapsakademien och initiativtagare till och tidigare ordförande för Circular Sweden. Så jag undrar vad du har för tankar om det här pågående klimatmötet i Dubai. Wow, det var en svår fråga. Det är så många tankar. Förhoppningen är ju att man ska göra agendan för att få ner utsläppen mycket, mycket mera ambitiös. Och det handlar ju dels om fossila bränslen, men det handlar också om materialanvändning. Det handlar också om jordbruk och skogsbruk. Så det är en väldigt komplex materia som man diskuterar. Och det har ju varit väldigt stökigt i början eftersom ordföranden för det här klimatmötet är också ordförande i Arabemiratens stora olje- och gasföretag. Och det har ju antytts att han egentligen är mest intresserad av att fixa till nya kontrakt och sälja mera olja och gas än att ägna sig åt klimatfrågan. Vi får väl se vad resultatet blir. Men det är en väldig massa spänningar här. Problemet på sådana här möten är ju, eller ett av problemen är ju att man fattar beslut i konsensus. Och det gör ju att enskilda länder kan sätta käppar i hjulen och gör det hela tiden. Och Saudi och Ryssland till exempel har under årens lopp alltid invänt mot skarpa formuleringar och försökt att få status quo att fortsätta. Just det. Och de svenska prioriteringarna på mötet, vilka är de? Ja, vi är ju en del av EU, så det är EUs prioriteringar som gäller. Och jag måste erkänna att jag vet inte exakt vad den svenska regeringen driver för frågor, därför att de har inte presenterat sin handlingsplan ännu. Och som du vet så har vi också haft en väldig debatt de senaste månaderna kring trovärdigheten i den svenska klimatpolitiken. De ska ju komma med en handlingsplan i slutet av året och då vet vi mer. Men just nu är det EUs Fit for 55, alltså där EU-länderna har utfäst sig att reducera sina utsläpp med minst 55% jämfört med basåret 1990 fram till 2030. Och det är ambitiöst. Det kunde vara ännu ambitiösare, men det är jämfört med resten av världen väldigt ambitiöst. Och en nyckelfråga kommer att bli hur vi hanterar de problem som låginkomstländer står inför. Både att de redan nu drabbas väldigt hårt av olika extrema vädersystem, men också att de behöver hjälp för att bygga upp en infrastruktur som är grön och inte är beroende av fossila bränslen. Där har vi i rika länder egentligen inte gjort någonting under alla de här åren vi har hållit på. Så där måste ske ett genombrott. Ja, och bland annat i Indonesien så har man ju utökat utsläppen från kolkraft nu. Ja. Men det är ju så att fattiga länder, de har råvaror och vill vi inte att de ska använda dem så får vi ju kompensera dem. Och det har vi inte gjort. Det här är ju ett design talk, så vad kan design göra för skillnad i allt det här? Ja, låt mig visa några bilder ska vi se om jag kan få ihop det. Absolut, och då får du vänligen börja din presentation nu. Varsågod. Tackar. Då ska vi se. Hur funkar det? Ja, om vi börjar med läget i stort så den här bilden är en bild jag fick faktiskt häromdagen och den visar att alla kurvor när det gäller utsläpp går åt fel håll. Och inte minst så är det koldioxidutsläpp och metan som har ökat och fortsätter att öka. Och det är ju då precis konträrt mot vad klimatkonventionen som vi kom överens om redan 1992 har sagt. Så att vi ligger i ett väldigt, väldigt dåligt läge när det gäller helheten. Det kom en ny rapport i morse från en gäng forskare som tittar på vad de kallar för tröskeleffekter eller tipping points. Johan Rockström är en av dem.
Och de pekade ut att som det nu ser ut så är det väldigt, väldigt stor risk att ett antal tröskeleffekter kommer att, så att säga, verka ut de närmaste årtiondena. Och det är då oro för isen i Arktis och Antarktis. Det är oro att de stora och frusna områdena i Alaska och i Sibirien ska börja läcka koldioxid och metan. Det är oro för världens korallrev. Och det är faktiskt också oro för att Golfströmmen ska mattas av. Och då kommer vi ju paradoxalt nog att få ett mycket, mycket kallare klimat i Sverige. Och vad är då orsaken? Ja, den här bilden visar hur energianvändningen hela tiden ökar. Och även om vi har investerat hyggligt mycket under de gångna åren i förnybar energi, så har det i stor utsträckning bara varit tillägg till den fossilanvändning som vi redan har. Jag kommer ihåg att jag sysslade med energipolitik på 1970-talet. Då var olja, gas och kol 85% av den globala energimixen. Idag är det ungefär 80%. Så vi har ju fortfarande ett enormt jobb att göra när det gäller det. På samma sätt har materialanvändningen ökat. Vi gör nu av med drygt 100 miljarder ton material om man aggregerar det årligen i världen. Och det som är viktigt att komma ihåg det är att materialanvändningen genererar utsläpp på en rad olika sätt. I FNs resurspanel som jag då tillhör så har vi räknat ut att någonstans mellan 50-55% av de globala koldioxidutsläppen är direkt kopplade till extraktion och beredning av ett antal materialtyper. Och det är då stål, det är cement, det är aluminium, det är ammoniak, det är textilier, det är elektronik, det är plast för att ta de viktigaste. Så att vill man alltså göra någonting åt det här problemet, och det gäller även problemet med biologisk mångfald, för den har också väldigt mycket med materialextraktion att göra, förlusten. Ja, då måste man börja titta på materialanvändningen, och det har vi inte gjort tillräckligt noga. Materialanvändningen är väldigt ojämnt fördelad. Vi i vårt land har ett fotavtryck på kanske 25, 27, 30 ton per år. Totalt sett en person som lever i ett låginkomstland i Afrika har ett fotavtryck på 2, 2,5 ton. Och det är klart att för att öka standarden i de fattigaste länderna så måste det här fotavtrycket öka. De måste göra av med mer material, men de kan inte hamna på vår nivå. Vi har ju ett väldigt slösaktigt och ineffektiv materialanvändning om vi tittar på det i stort. Så här måste väldigt mycket ske. Både för att attackera fattigdomen men också för att attackera det vi kan kalla för överkonsumtionen. Den här kurvan visar att tillväxten i ekonomin och tillväxten i materialanvändningen, det är som siamesiska tvillingar. Det sker liksom ingen decoupling, alltså avlänkning av resursanvändningen från tillväxten i ekonomin. Och det har vi pratat om, decoupling, ända sedan Brundtlandkommissionen kom med sin rapport 1987. Jag kommer ihåg Gro Harlem stod på Grand Hotel i Saltsjöbaden och sa att det är en sak i den här rapporten som är viktig. Det är decoupling. Och som ni ser, den här kurvan visar att det sker inte. I alla fall inte hittills. Den här kurvan visar produktiviteten när det gäller arbetskraften, och längst ner har ni den ljusblå linjen, det är produktiviteten i materialanvändningen. Och som ni ser, produktiviteten i arbetskraften har ökat väldigt, väldigt stabilt och snabbt hela tiden. Men när det gäller materialanvändningen så har produktiviteten varit väldigt låg, inte särskilt mycket fokus på den, och de sista åren har egentligen inte skett någonting positivt. Så här är en jätteutmaning. Vi kommer nu med en stor rapport i februari från resurspanelen, och där tittar vi på all typ av naturresursanvändning, och vi tittar också på hur markanvändningen påverkas och hur vattenanvändningen påverkas. En sak som är ny för den här rapporten jämfört med tidigare rapporter är att vi har inte bara ett tillförselperspektiv utan vi har ett efterfrågeperspektiv. För hittills om ni tittar på OECD, IEA, Världsbanken och så vidare, alla deras rapporter när de försöker beskriva framtiden, så fortsätter de bara på den trend som vi har sett historiskt. De ifrågasätter liksom inte efterfrågan, och det har vi gjort i den här rapporten. För vi konstaterar att det är väldigt mycket av efterfrågan idag som är ineffektiv och som är slösaktig. Så det är det nya i det här. Vi tittar naturligtvis också på det som händer med den gröna teknikrevolutionen.
Det här att vi ska elektrifiera, vi ska bygga upp vind, sol, elfordon, batterier och så vidare, som ju kräver enormt mycket metaller framförallt. Och det är en särskild utmaning mitt i allt det här. Vi har två huvudscenarier i den här rapporten. Den ena, det är den blåa linjen här, den är ungefär business as usual. Och den innebär att vi 2060, då skulle vi ha gått från drygt 100 miljarder ton aggregerad materialanvändning per året till ungefär 160-165 miljarder ton. Och det innebär ju också att påverkan på biologisk mångfald, ekosystem och klimat kommer att fortsätta ungefär som hittills. Den gröna linjen här, det är ett sustainability, ett hållbarhetsscenario. Och där går materialanvändningen upp fortfarande under en 10-15 år, men sen börjar den plana ut och minska något. Och det är den vi hoppas att världen ska kunna följa. Det här är då det historiska scenariet som bara fortsätter. Och det innebär ju då att materialanvändningen per capita i stort sett överallt, vare sig man bor i ett låginkomstland eller höginkomstland, den ökar. Och vad hindrar då decoupling? Ja, det är att marknadspriserna berättar inte den fulla sanningen. Vi betalar inte för sociala och miljömässiga störningar. Virgina material är som regel billigare än återvunna. Många affärsmodeller bygger på hög materialomsättning. Vi subventionerar fel saker. Designfrågor har längre negligerats. Vi har väldigt mycket ohållbar konsumtion, ta fast fashion, som stöttas av vad jag skulle vilja säga osund reklam. Vi har väldiga brister i utbildningen, inte minst av ekonomer. Allt det som har med energi och materialanvändning diskuterar vi inte tillräckligt. Om jag skulle få önska något så vore det att ekonomutbildningen skulle börja med att de hade ägnat det första året åt att lära sig hur naturen fungerar. Och det gör de inte idag. Beslutsfattande i silos, olika ministerier, de är ansvariga för en liten bit, inte för helheten. Och sen har vi det som vi kallar för rekyleffekter. Och det går tillbaka till en herre som heter Jevons redan på 1800-talet. Han var ekonom i England. Man utvecklade mer effektiv teknik för att hantera kol. Och då trodde alla att nu kommer vi minska kolanvändningen. Men Jevons sa nej, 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 ni kommer att öka kolanvändningen. Därför att när man sparar pengar så använder man det för att efterfråga mer material någon annanstans i ekonomin. Och det är precis det vi ser på område efter område. Det här är då det mer positiva scenariot som då innebär att faktiskt materialanvändningen per capita, inte minst i rika länder, börjar gå ner. Och då frågar ni, hur kommer man dit? Ja, för det första måste se över kostnadsstrukturen i ekonomin. Virgina material kan inte vara billigare än återvunna. Vi måste skapa en reell marknad för återvinning. Vi måste stödja resurseffektivitet i alla sektorer. Och vi måste ägna oss åt substitution, till exempel bygga i trä istället för att bygga i stål och betong. Designkriterier för nya produkter, förbud mot obsolens. Och sen gå så mycket som möjligt från produkter till tjänster. När man hyr saker så blir det en annan logik. Och då kan man också hålla längre liv i produkterna än vad man gör idag. Då blir det intressant för den som har producerat att hålla liv i produkten längre. Vi måste fokusera mer på konsumtion och livsstil. Och sen är det klart att offentlig upphandling spelar roll. Nu kommer inte jag åt min bild här. Jo. Då är frågan avslutningsvis, när vi börjar titta på konsumtion. Hur bär man sig åt då? Vad är det vi ska uppnå? Ja, väskan ska inte se ut så här. Det ska vara färre kläder i den. Och vi tittar då på vad vi kallar för provisioning systems. Alltså ett antal olika system som vi är beroende av när det gäller att få energi att fungera. Byggnader där vi både bor och arbetar. Vi har hela transport- och mobilitetssektorn. Och vi har det vi kallar för konsumtionsvaror. Och vi går in och tittar på var och en av dessa och ser hur skulle man kunna möta människors behov på ett mer intelligent och effektivt sätt. Och det visar sig att det går ganska bra. Jag glömde matsektorn, men den är naturligtvis också viktig. Här har ni en analys som visar lite grann på vilka områden som de största fotavtrycken leder till utsläpp av klimat som stör klimatet. Och ni ser som ett land som Kanada här, där är det byggnadssektorn och transporterna som är det dominerande. I fattiga länder är det i stor utsträckning väldigt mycket matsektorn.
Vi konstaterar att man måste tänka utanför boxen. Det är inte bilar vi behöver nödvändigtvis, utan vi behöver mobilitet. Det är inte vissa typer av lampor vi behöver belysning och så vidare. Det här kan tyckas trivialt, men jag tror man måste fundera ganska länge för att komma till den här typen av slutsatser, att man går utanför boxen och ser hur kan vi göra på ett annat sätt. Och ta mobilitet i städer. Man får ibland ett intryck av att det enda som gäller är att nu ska vi byta alla förbränningsmotorer mot elektriska fordon. Men det kommer ju inte att funka. Då blir ju efterfrågan på plåt och på batterier och så vidare enormt stor. Men om man istället tittar på hur designar vi städerna? Hur gör vi det enklare att gå, att cykla? Hur kan vi erbjuda mobilitet som en tjänst? Hur kan vi utveckla kollektiva transporter? Då får man ett helt annat system. Så att här finns väldigt mycket att göra. Det här är en engelsk bild. Provide for people's needs differently. Nutrition och mat. Börja med att ta bort all mat som vi slänger. Vi har alltså 30% av maten som vi producerar även i vår del av världen som slängs. Det är naturligtvis väldigt, väldigt ineffektivt. Built environment, där är det frågan om på hur stor yta bor vi och hur stora kontor behöver vi. Energi, decentralisering av energianvändningen är ju en given sak. Elektrifiering, då elektriska motorn är så mycket mer effektiv än förbränningsmotorn och så vidare och så vidare. Så att det här finns otroligt mycket att göra och vi har precis börjat den diskussionen och den är inte enkel. Och det är klart att cirkularitet i affärsmodellerna är en viktig bit av det här. Min tro är att designfrågor kan och bör spela en stor roll. Vad både gäller specifik produktutformning men även vad gäller våra beteenden och livsstilar. För att attackera våra ineffektiva och faktiskt ofta väldigt slösaktiga produktions- och konsumtionssystem. Så det här kan bli en väldigt viktig pusselbit. En mycket viktig pusselbit inför framtiden. Och det har ju en direkt koppling till COP28. Stort tack för det, Anders. Ja, vi vet ju alla att den globala uppvärmningen är ett faktum. Och när du visar de här siffrorna så ser det ju uppenbarligen väldigt, väldigt mörkt ut. Men ändå en förhoppning då om att design ska kunna göra skillnad. Men om vi tittar på Parisavtalet från 2015 så hade man som mål att temperaturökningen skulle öka 1,5 grader. Och nu visar ju flera rapporter att vi är uppe på 2,73 grader. Att vi kommer att hamna där, ja. Mm. Ja. Mm. Ja, och vi kommer att, som man säger, overshoot. Vi kommer att gå långt över 1,5 grader. Men förhoppningen är ju att man så småningom ska kunna leverera även negativa utsläpp. Så vi börjar ta tillbaka en del av de här utsläppen i atmosfären. Men det är en jättetuff utmaning. Inte minst i en värld där på ena sidan vi har överkonsumtion kan man säga i en del av världen. Och så har vi underkonsumtion i en annan del av världen. Så att det måste ju vara olika typer av agender och policylösningar i de olika länderna. Och det är det som komplicerar bilden. Och sen har du det faktum att så många länder är direkt beroende av att sälja olja och gas för att överhuvudtaget klara sina ekonomier. Ett antal afrikanska länder, Ryssland inte minst, Venezuela, Brasilien. Alltså det finns många länder som är väldigt beroende av de här intäkterna. Och det är klart det är svårt att få dem att sluta. Absolut. Det kommer lite frågor på chatten. Bland annat så är det en som frågar, vad är decoupling för någonting? Det är det här att avlänka ekonomisk tillväxt från att hela tiden öka användningen av naturresurser. Att man helt enkelt inte gör sig så beroende av nya material hela tiden. Och då kan man ju säga att cirkulär ekonomi är ett sätt att lösa det här. För då går man ju inte in och stör naturen hela tiden. Utan då cirkulerar man material som redan finns i omlopp. Men det är också en fråga om att gå till ett mer utpräglat tjänstesamhälle. När man går och lyssnar på musik och betalar en 500-ing för det, så görs det ju av med väldigt lite resurser till exempel. Så att det är en väldig massa saker, men framförallt är det effektivitet i resursanvändningen. Mm. Och att man då tar höjd för det här som jag talade om, Jevons paradox, rekyleffekterna. Man måste faktiskt då vara beredd att höja kostnaden så att inte folk använder det de sparar på att det är lite billigare.
på att efterfråga nya material någon annanstans. Man brukar ta människor som köper en bensinsnålare bil. De brukar som regel köra längre sträckor. Och det här måste man på något sätt med politiska styrmedel balansera. Det kommer någon som skriver här, uppskattar kommentaren om att städer måste bli bättre utformade för transporter och mobilitet. Som trafikföretag blir vi allt som oftast den part i miljöpolitiken som måste arbeta för att möta de nya målsättningarna, däribland genom inköp av elfordon, laddstationer, battericentraler, solpaneler och dylikt. Men det är sällan vi hör diskussioner gällande att städerna ska rekonstrueras för att möta miljömålsättningarna. Jag jobbar ju både inom Viable Cities i Sverige som är ett samarbetsorgan för ett drygt 20-tal städer och Climate Kick som är ett innovationsprogram på EU-nivå. Vi jobbar väldigt mycket med att försöka hjälpa städerna att ställa om. Och där kommer den här typen av frågor in. Hur designar vi alltihopa? Hur utformar vi nya stadsdelar? Och hur kan vi göra så att redan befintliga stadsdelar funkar bättre ur resurs, ur klimat och så vidare synpunkt? Och det gäller ju, det är ju en massa olika frågor. Bara det här att plantera träd är ju en viktig fråga. Så att det här är en jätteuppgift för väldigt många discipliner och väldigt många kunskapsområden. Inte det är systemfrågor. Ja, precis. Stort tack för det, Anders. Du kommer tillbaka igen i slutet av den här timmen när vi har ett lite längre panelsamtal. Jag vill nu släppa in nästa talare som är arkitekt och civilingenjör och dessutom hållbarhetschef för arkitektkontoret Tengbom som är ett av Nordens största och också Sveriges äldsta arkitektkontor. Och hon är också en av initiativtagarna till och ledare av 100-gruppen som är ett svenskt nätverk för hållbar och cirkulär inredning. Välkommen Ivana Kilsgård. Tack så mycket. Har du några kommentarer på det Anders berättade? Jag tycker det är ju väldigt intressant. Jag verkligen gillar fakta och det är såklart väldigt oroväckande. Och men läget är ju väldigt akut. Så jag får lite ångest kring det här. Vi måste göra någonting här och nu. Så det är ju siffror talar för sig själva tycker jag. Så det är väldigt, väldigt viktigt att alla våra åtgärder framåt bygger på just den fakta som finns idag för att göra rätt. Och precis som du säger, man får nästan lite ångest. Jag satte nästan kaffet i halsen när Anders säger att ja, golfströmmen mattas av. Vad innebär det? Det är redan kallt nog här uppe i norra Sverige. Mm. Det kommer bli ännu kallare och det kommer så väldigt nära och vi måste var och en bidra. Du brinner ju för de här frågorna och framförallt att man ska ha en cirkulär, hållbar och klimatneutral inrednings- och byggbransch. Hur kommer det sig? Jag vet inte, sedan jag var liten var jag väldigt medveten om hur människor påverkar naturen och miljön, och särskilt inom den bebyggda miljön. Så även när jag pluggade, liksom, då valde jag en linje med Bioclimatic Architecture Design som är just att gestalta utifrån lokala klimatförhållanden och i balans med naturen. Men sen har ju kompetensen vuxit och just ny fakta har kommit in och så då blir det liksom, frågorna växer samtidigt som också vi får mer information vad vi behöver jobba med och fokusera på. Så då blir det just den här kombinationen såklart, det måste vara grundläggande hållbart, men cirkulär omställning är ju förutsättning för att det ska bli hållbart i längden. Så ja, men en eller det andra så valde jag lite också jobba med det, för det är där som jag känner har störst möjlighet att också påverka. Mm. Och vi hör ju också på Anders att vi måste tänka på annat sätt när vi utformar våra städer och våra platser. Absolut. Där vi lever och bor. Inte bara städer utan samhällen överlag. Men varsågod Ivana, du ska få visa din presentation. Ja, nu ska vi dela. Presentation. Och sen trycka här. Ja, det går. Bra. Ja, men tack så mycket för en bra just inledning. Som sagt, som du nämnde just väldigt kort om Tengbom. Vi är ju alltså och en av de större företag i Sverige och Norden. Och vi jobbar i alla sektorer från liksom stadsutveckling, stadsbyggnad till inredning och produktdesign. Vi finns från norra Sverige i Luleå till Malmö och sen också i Finland. Och det också ger oss möjlighet att jobba med alla frågorna
hela vägen från liksom detaljfrågan till den stora frågan och tvärtom. Men för mig personligen just den här frågan kopplat till just även vår inverkan till miljö och klimat, och särskilt när det gäller arkitektur och vår bebyggd miljö, var ju också den första gången jag mötte med Arthur Glickson som arkitekt och planerare, som redan på 60-talet just pratade om, skrev en bok, men också pratade om den här problematiken att om vi fortsätter att jobba som vi gör, då är vi egentligen som en patogen i naturen. Och om vi fortsätter så, då är vår värld som är jorden kommer att dö. Och om vår värld dör så dör också patogenen. Men sedan liksom 1960-talet, det har hänt otroligt mycket. Och här står vi nu med och tittar på de här smältande isberg. Och jag vet att det är många också andra som jag känner väldigt stor liksom, nu klimatångest, men också oro kring alla kris och frågeställningar som kommer upp, både när det gäller lågkonjunktur och krig och integrationsfrågor och social orättvisa. Samtidigt det just antal frågeställningar och hållbarhetsaspekter växer hela tiden och det blir mer och mer komplext, så att liksom medvetenhet om allt vi gör påverkar klimatet och miljön och människan och vår omgivning. Så det innebär att liksom vi måste verkligen vara väldigt, väldigt medvetna om allt vi gör, att vi gör rätt saker nu, för vi har inte så mycket liksom chans att misslyckas. Vi måste göra rätt från början. Och om vi pratar just om arkitekturen, jag tycker framförallt att som vi har lyckats med pandemin, att vi kommer också lyckas med den gröna omställningen om vi bara fokuserar och gör rätt. Men också även att skapa en värld där du dominerar och är som är mer social och rättvis. Och att också det blir en tillväxt, men inte i den linjära utan i en cirkulär ekonomi. Och det är inte det tillväxt som vi har just nu som Anders pratade om. Och arkitektur, det är det som vi jobbar med, men det är också en del av vår arv, vår historia och vår identitet. Så om liksom det också formar vår framtid. Så att om vi ska ha en framtid som är hållbar, då måste också arkitekturen vara hållbar och driva den här frågan när det gäller omställningen. Och då har vi en av våra sex liksom, grundprinciper i arkitekturmanifestet på Tengbom är ju att Tengboms arkitektur är hållbar. Men nu pratar vi om just om vi fokuserar just på den här klimatfrågan och egentligen vad är arkitektens roll i den här klimatomställningen. Då är väldigt många som just frågar vad börjar man? Och Anders har ju nämnt redan några saker som design har en väldigt stor betydelse, och sättet som vi designar idag är ju, bidrar inte till att vi ska minska vår klimatpåverkan utan tvärtom. Så den måste också förändras, själva designprocessen. Så vi har egentligen, det här är lite mer som provokation, bygg inte nytt. Det finns faktiskt några, jag tror att jag hörde Malmö, men jag har inte fått det bekräftat att även i deras, när det gäller inköp av nya möbler, man ska inte köpa nya möbler utan alltid först börja med att ta återbrukade möbler. Men egentligen det är det som behöver hända, inte ta flera nya resurser utan kanske tänka om. Och när det här reklamen från Patagonia kom för, jag vet inte hur, flera år sedan, många hade liksom, det var verkligen som wow, är det en stunt eller vad är det här? Liksom, don't buy this jacket. Behöver du verkligen en ny jacka eller kan du återanvända din gamla jacka? Och den såklart kom från deras värdering när det gäller att medvetenhet att sättet hur man jobbar med kläder, att det faktiskt bidrar till väldigt stor negativ miljö- och klimatpåverkan. Men det har, tanken var ju gud, de kommer att liksom, skjuta sig i foten, men det har faktiskt bidragit till att deras just försäljning ökade. Jag vet inte om det är rätt eller fel, men i alla fall, det finns också, om vi tänker på det här sättet också i byggbranschen, är ju också att vi måste vända om den här pyramiden. Och just det finns en hierarki för resurseffektivt byggande som är anpassat efter quit-in.
Och som man använder också även mer i Sverige, är ju att vi måste börja tänka om, optimera, förlänga livslängden, anpassa, komplettera och sen sist bygga nytt. Och när vi bygger nytt, det måste vara på ett bra sätt. Och om vi tänker mer konkret, just de här principerna för att begränsa klimat- och miljöpåverkan i vår bransch, det är ju egentligen det som vi behöver göra är ju att öka användningen av det här befintliga yta. Om kontorslokaler används bara 10% av tiden, då finns liksom 90% av tiden som kan användas på någonting annat istället. Att den passar till ny funktion, verkligen dra nyttan av att inte riva, absolut, utan att se över, går det att transformera till en ny funktion, befintlig byggnad, att bygga om, att bygga på till, att bygga med material och produkter som är i första hand återbrukade, använda det som redan finns. Att använda material som är förnybara och som är godkända, så vi vill fasa ut farliga ämnen från miljön, för då kan vi cirkulera i framtiden. Och såklart också återvunnen material. Men sen ska vi inte glömma bort också att det är jätteviktigt att samtidigt säkerställa att vi jobbar med klimatanpassning och inte bara på dagens klimat utan utifrån de här scenarier som vi har för framtiden. Så också klimatanpassa för framtidens klimat. Att designa för människor i balans med naturen, och det är lite kopplade till det här med återhämtande och regenerativ design. Och design för framtidens återbruk. Ja, min spaning är att vi jobbar väldigt mycket nu med återbruk, men vi fortfarande bygger för att det ska inte återbrukas i framtiden. Så det är väldigt viktigt att tänka också att i framtiden går att återbruka. Och att välja tjänster istället för att köpa och ägarskap. Tingbooms, vi har tagit fram grundprinciper som är också jätteviktiga i alla projekt att vi, när vi börjar, att vi måste jobba för en arkitektur som är klimat- och miljövänligt, som är människovänlig och som är värdeskapande. Och det är just att ta det här helhetsperspektivet, för allt vi gör nu är ju någonting som påverkar klimatet, människan, omgivningen. Så det innebär att vi måste se till att det är klimatanpassat och allt vi gör att det faktiskt har så låg klimat- och miljöpåverkan som möjligt. Och också fasa ut de här, säkerställa att det inte finns farliga ämnen. Att det är människovänligt, vi bygger för människor och också för så att de mår bra. Och väldigt mycket just med, kopplat till hälsofrågan, att det som vi gör ska bidra till människors hälsa och välmående. Och också när det är välmående, det handlar också att det ska byggas för alla. Att det är trygga miljöer och att det är också jämlika, non-kritiska miljöer för alla. Och när vi pratar om värdeskapande, då är det verkligen att den här är ju också anpassningsbar för framtida behov. Att vi tänker lång livslängd, det finns ingen deadline på en byggnad eller miljö som vi skapar. Så, och som sagt, att bygga in värde som går som långsiktigt håller över tid. Även att bygga för återbruk i framtiden. När vi gör det här, då är det egentligen det sätter grund för att vi kan också jobba vidare med projektspecifika hållbarhetsmål. För alla projekt är lite olika, har olika förutsättningar. Då har vi tagit fram ett verktyg som heter Sustainable Tengboom. Men och det handlar väldigt mycket om engagemang. Att engagera relevanta aktörer i tidiga skeden. Att ha den här helhetsperspektiv. Och att tillsammans med intressenter som är kunder. Men också andra intressenter som är konsulter. Att vi i tidiga skeden kan identifiera projektspecifika hållbarhetsmål. Och då skapar det ägarskap och ansvarstagande under hela processen. Och också förutsättningar att uppnå våra målambitioner. Men det är också underlättar uppföljning och förvaltning. Och det viktigaste är ju att vi vet vilka specialister vi kan engagera i tid. Sen det som vi pratar nu om klimat, det som är ju bra som har hänt under sista kanske 5-6 år är ju att definitivt intresset för ett återbruk ökar. När vi startade 100-gruppen 2016, det är väldigt få som jobbade med återbruk i inredningsbranschen. Nu är det inte frågan om vi ska jobba med återbruk utan hur hög procent kan vi nå. Och den här också bidrar till att utveckla både nya tjänster och sätt att jobba med produkter som ska återbrukas, som kan också rekonditioneras, upcyclas och så vidare. Men det finns också en väldigt bra inverkan på byggbranschen, på byggsidan, på hussidan. Och där är ju också till exempel här exempel från Östermalms saluhall som Tingbom ritade, som flyttades till Mölnlycke och blev en paddelhall som Wallenstam köpte.
Men det handlar inte bara om återbruk och bevarande, återställande åtgärder på just den här produktsidan, byggsidan, utan även jätteviktigt att också lyfta den här landskapssidan, biologisk mångfald. För och den också ska, det är ju egentligen jätteviktigast för att kunna jobba med regenerativa aspekter, återhämtade åtgärder på naturen. Och då är det både till exempel att jobba med att utgå från befintlig landskap som ska bevaras, återställas, förstärkas, återanvändas och så vidare, utvecklas. Men också att komplettera med aktiviteter och åtgärder som faktiskt aktiverar områden. Områden sammanlänkar med omgivningen, kompletterar och också jobbar med kompensationsåtgärder. Och jag tror att det är något som vi kommer att se mycket mer framöver. Det som vi pratar om är dagens modell är här egentligen att vi ska gå från en linjär konsumtion till en cirkulär användning av våra resurser. Och den är ju då att bli klimatsmart, miljövänlig men också ansvarsfullt. Och hur det ser ut idag, liksom vi, tyvärr den här linjära modellen är ju att vi egentligen börjar från en ren papper och sen börjar med att skissa, rita, välja material, bygga och sen det blir någon slags liksom produkt till slut. Och det i den cirkulära vi behöver verkligen tänka om och börja från det som finns och sen utifrån den börja liksom jobba i våra projekt. Och det egentligen bidrar till att skapa den här en sån cirkulär arbetsprocess där vi som också arkitekter har en roll, en jätteviktig roll att utgå ifrån både den här, inte bara den inventering av produkter ur deras återbrukspotential när det gäller miljöfrågan, klimatfrågan, resursfrågan och ekonomisk frågan utan även gestaltningsfrågan. Vad är det, vilka kvaliteter av världen som finns som vi ska ta med i nästa projekt? Och att vi är en jätteviktig aktör i den här hela liksom, återbruksprocessen. Och den har väldigt, väldigt många olika liksom, delar. Men det är jätteviktigt att den pågår egentligen parallellt med ett nytt uppdrag. Som också har, och vi vet att allt vi gör nu bidrar till någon slags negativ påverkan. Som innebär att det måste vara väldigt höga hållbarhetskrav och ambitioner. När det gäller både miljö, sociala och ekonomiska aspekter. Och att vi måste tänka till att i framtiden, det som vi gör nu, det ska bli resilient. Liksom anpassningsbart för framtidens behov. Och såklart det måste vara god gestaltning, det som jag nämnde tidigare. Det är kopplat till vår arv och vår historia och vår identitet. Så det blir väldigt, väldigt komplext. Det som kommer att ske är ju att den här delen när det gäller förvaltning. Och att vi ser över våra befintliga miljöer och jobbar med cirkulära tjänster. Den kommer att växa. Och det är också jätteviktigt att vi hittar vår roll där som designers och arkitekter. Och då vi ska några exempel just på det. Just den här öka nyttjandegrad och återbruk. Vi måste börja tänka nytt att just miljön och liksom ytan kan användas till exempel både som en lunchrum men också en konferensrum, en mötesrum, arbets liksom yta och så vidare. Att miljöerna som vi har idag, vi ska verkligen öka den här utnyttjandegraden och tänka liksom samutnyttjande och multifunktion samtidigt. Det är också kopplat till den här pratar om transformation. Det här är ju gammal tennishall som gjordes om till kontorslokal. Och sista gången när Tengbom gjorde anpassning till Go-to 10, det var ju ganska hög återbruksgrad, bevarat så mycket som möjligt. Men också allt nytt eller återbruk som vi har lagt till är ju det som går att väldigt lätt flytta och anpassa på framtidens behov. Sen det handlar också mycket om att se över värdena som finns i stan idag och att utifrån det kanske till exempel bygga på och uppgradera, inte riva den här 3K-fabriken där vi har liksom 100 år gammal byggnad som var en fabrik som är nu kontorslokal men den som var byggt på var ju också med trä. Och då är det också samma sak här med att bygga till och komplettera. Till exempel det här vid Karolinska i Huddinge hemsöbygger ett ytter, liksom, vad heter, en tillbyggnad som är ju i kompletterar befintlig byggnad med 10 000 kvadratmeter som kommer att bli byggt helt i trä. Så se över på potentialen allt som finns redan idag.
Och det som också att bygga i återbruk och bygga i trä, det är ju det som liksom med så låg klimatpåverkan som möjligt. Men framtiden är cirkulär och digital, och här tycker jag är jättespännande att se hur vår roll och vår designprocess kommer att utvecklas i framtiden. Och jag tänker bara igen, det här är lite spaningar, för det är inte etablerat än, men låt oss säga till exempel design för transformation eller design för återbruk och anpassning eller reversibilitet, man kan kalla det på olika sätt. Lego har ju fattat väldigt tydligt att det här, de kan ju få mycket mer betalt för en sån låda om de kan visa att det går att göra det i flera olika liksom, typer av byggnader. Och där har vi också just den här exempel med Östermalms Saluhall som var ju temporär, men som också gjorde så att, och designade så att det skulle kunna komma upp väldigt fort, men också att ta sig isär väldigt fort. Så det handlar väldigt mycket om detaljer och material som man använder. Vi har fått också sen uppdrag att titta på en alternativ användning av hallen som kunde vara liksom en center för unga eller kallbadhus eller en sportsanläggning. Men sen till slut det blev egentligen den här, vi egentligen, den flyttades och det blev paddelhall i Mölnlycke. Så Wallenstam har köpt. Ivana, jag får tacka dig där. Klockan springer iväg. Och otroligt intressant att få höra de här konkreta exemplen som du presenterar också. Men jag vill släppa in Mats Widbom, vd på Svensk Form, för att reflektera på det du har berättat och även det som Anders berättade om tidigare. Välkommen Mats. Tack så mycket. Och tack så mycket Anders och Ivana för jättespännande presentationer. Det är verkligen mycket att processa samtidigt, och det är jättebra att vi därför spelar in också våra samtal. En fråga som hänger och dinglar är också någonting som kopplar till vårt förra senaste design talk, nämligen AI. Vad kan AI komma in i den här ekvationen? Och då tänker jag också AI i relation till tid i den här ekvationen. För tid är lite grann en springande punkt, både när man ser på det här större perspektiven som Anders tar upp också med de tröskelvärden som vi närmar oss med rasande hastighet. Och det jag kommer att tänka på, alltså redan, kan det ha varit 2008 när det var COP i Köpenhamn, så träffade jag en forskare som beskrev att då det decennium vi befinner oss i nu som orons decennium. Och när man är orolig då kan man fortfarande vara kreativ. Oro är liksom mer en ingrediens till att driva på och vara kreativ. Och ville verkligen med eftertryck peka på att använd nu detta decennium till att vara kreativ, för att annars går vi in i rädslans decennium. Och när rädslan börjar lägra sig, då blir det andra ryggmärgsreflexer, ökad protektionism, survival of the fittest och så vidare, som är betydligt mindre kreativ och har andra mekanismer. Och då frågar jag naturligtvis, om vi inte har gjort tillräckligt i det decenniet, vilket decennium går vi in i då? Och den här forskaren sa, det vill jag inte berätta ens en gång. Så att, det var väldigt ödesmättat. Men jag tänker då, sen det samtalet då, 2008, då var jag kulturråd i Washington och vi hade förberedande samtal i House of Sweden inför COP-mötet i Köpenhamn, så har ju det stora nya som har kommit till är ju AI, och som alla pratar om nu, och vi gjorde ju också det på det senaste samtalet då. Så min fråga till er är ju då, ser ni att AI kan vara en nyckel i det här på något sätt? AI är ju också väldigt den kan ju spara väldigt mycket tid som vi kanske kan använda till någonting annat, för att jag tänker inom byggsektorn också med den egna arbetsinsatsen som tid. Vad ska vi göra med all vår tid som AI så att säga tar över och gör? Den kanske också måste in i ekvationen, men det krävs verkligen att man kastar upp alla bollarna
och liksom lägger dem till rätta. Jag tyckte, Ivana, din bild där när du liksom gick från det linjära till det cirkulära var väldigt talande på det sättet. Att vi måste hitta ett nytt sätt att tänka, att hålla och se hur vi lägger det till rätta. Men då tänker jag att AI är ju trots allt, även om många pekar på hoten, så är det också en möjlighet till någonting. Det vore intressant att höra om ni håller med om det eller om ni, vad ni ser. Ska vi höra, Anders kanske har en kommentar på det först? Jag var lustigt nog i Paris i förra veckan och deltog i ett möte kring exakt den här frågan. Vi har en arbetsgrupp som heter Digitalization for a Circular Economy. Och vi har börjat titta på det här, men det är ju komplext, jättekomplext. Och jag var också med på ett seminarium kring resursanvändning i största allmänhet. Och då var det en fransman som sa att de skulle lansera en speciell chat-GPT i Dubai som fokuserar på klimatet. Och att de redan har, via den här language-modellen då, vunnit en massa effektivitet i sitt sätt att tänka och så vidare. Nu tror jag inte vi ska ha överdrivna förhoppningar på den här tekniken, i alla fall inte i det korta perspektivet. Därför det finns ju massor med förslag hur vi ska dra ner utsläppen i olika delar av världen. Men de är inte accepterade av politiken. Så bara därför att någon kommer med ett bra förslag är ju ingen garanti för att det händer. Men jag tror att du har rätt i att vi måste på alla sätt se hur vi kan utnyttja den här nya potentialen. Så att det inte bara blir så att säga ny konsumtion på internet, utan att vi verkligen adresserar samhälleliga och sociala och miljömässiga problem med hjälp av den här tekniken. Jag tror det kommer att ske mycket, men vi ska inte ha en övertro. Jag vill också välkomna Anna Welander Gislén som är hållbarhetsstrateg på Svid med lång erfarenhet av miljörelaterade uppdrag. Anna, vad har du för tankar utifrån det som Anders och Ivana och även då Mats har pratat om? Massor. Jättetack. Alltså det finns hur mycket som helst att prata om här, men vi har 9 minuter kvar. Så att det är svårt att välja egentligen. Men jag skulle vilja kommentera, dels precis som Mats sa, den här omsvängningen som Ivana visar från linjär till cirkulär. Men hela den delen handlar ju mycket om att få fler att förstå, som även Anders var inne på. Jag har ju hört dig prata om de här frågorna tidigare, Anders. Så jag blir väldigt glad av att poängtera det här beteendet, hur vi behöver forma samhällen, hela vårt beteende kring att det handlar inte just kanske om en bil, utan det handlar om förflyttning. Hur kan vi få stadsmiljöer att bli mer hållbara? För det här handlar om att få en kunskap om att det här är en designfråga, hur vi designar ett bra samhälle, och där är kunskapen alldeles för låg rent generellt, så att vi behöver få in de här faktorerna mycket mer. Och att kunna få det här, och jag tycker du sa någonting om att det här kan man se som trivialt, och det är verkligen inte det, för att det handlar ju om att kunna få in mer service, mer kunskap om hur vi säkerställer att vi får ett samhälle där hela industrin men också vårt beteende hänger samman med de här hållbarhetsfrågorna. Och jag vill också då poängtera om att det handlar ju om allas vårt ansvar, både om industrin att kunna arbeta utifrån de här cirkulära aspekterna, men också att ansvaret i att vi behöver ändra vårt beteende. Men om vi designar riktigt bra samhällen som inte kräver bilar hela tiden, och beteenden och byggnader och produkter som gör att vi inte ökar konsumtionen, utan att vi behöver få ett normskifte i det här beteendet. Och jag såg också en fråga, och Anders svarade på det också här, om befolkningstillväxt till exempel. Det är precis som många pekar ut mig som en hycklare för att jag är miljöbo, för jag har faktiskt 4 barn. Det är bedrövligt, det borde jag givetvis inte ha. Men om vi då tittar på hur det finns de som kanske har 8, 10, 12 barn och har lägre avtryck, mycket, mycket lägre avtryck än 1 barn här i våra välbeställda länder. Så det handlar om hur vi också beter oss. Och där behöver vi få in i den här cykeln, som Anders var inne så mycket på med konkreta siffror, att det här avtrycket med nya material, och där vill jag avslutningsvis komma till med mer bonus malus, de här policy som behöver förändras. För att det är sån
sådana enorma hinder här idag med att kunna leva hållbart, de som verkligen vill det, samtidigt som de företag också som vill göra riktigt bra nya affärsmodeller som hela tiden hindras av de former som vi sitter fast i det linjära systemet fortfarande. Så det krävs så många faktorer, men ju fler vi blir som verkligen påtalar det här hela tiden, desto mer påtryckningar blir det ju. Så att, ja, nu känns det som jag pratar om många saker samtidigt, men det är för att jag har så otroligt många tankar från de här jättebra inspelen från både Ivana och Anders. Och 2025 så är det ju världsutställning i Osaka, och temat är just Designing Future Society for Our Lives. Och det är ju lite det handlar om. Mats Widbom på Svensk Form, har du någon kommentar på det först? Du hörs inte nu, du måste sätta på din mikrofon. Det är bara att konstatera att det är väldigt glädjande att design för första gången kommer in i en övergripande tematik för en världsutställning. Sen är ju världsutställningarna i sig, apropå materialanvändning och så, ett problem. Jag tror att, som Ivana sa, att framtiden är cirkulär och digital. Att jag skulle ju hellre se då den framtida virtuella världsutställningen där man skriver in i sina nationella paviljonger virtuellt. För att det räknar man på klimat. Det blir en väldigt stor fot, kan jag säga, Anders, om man ska räkna vad en sån här världsutställning har för klimatavtryck. Mm. Men det är ändå glädjande att man har sett att design har en väldigt avgörande roll om vi ska klara av att transformera samhället i hållbar riktning. Så att det blir intressant att se hur man kommer jobba med de frågorna. Anders, en reflektion på det? Ja, alltså jag tror att det här med hur ekonomin är uppbyggd är en nyckelfråga. Vi har haft tillväxt i produktion som prioritet nummer ett under många, många decennier. BNPs ökning är liksom målet för all politik, och det innehåller ju inga kvalitativa dimensioner. Det har precis startats en organisation, Wellbeing for All, Swedish Section, alltså den svenska avdelningen. Så nu ska vi börja jobba med, vad är det för indikatorer? Vad är det för mätinstrument vi ska använda i framtiden för att utveckla samhället? Och då måste man gå bort från det här med produktionstillväxt. Därför den kan vara bra, men den kan ju också vara väldigt, väldigt negativ. Så jag tror att ekonomerna har en nyckelroll att spela. Problemet är att de är så otroligt fastlåsta i sin modell. Och de kan ingenting om allt det här. Det finns naturligtvis enskilda ekonomer som kan mycket, men som kollektiv så är det bedrövligt. Och vi behöver hjälp att bygga en ekonomi som funkar för alla de här målsättningarna, och det har vi inte idag. Vi har ett stort ansvar allihopa. Du pratar om ekonomer, Ivana inne på arkitekterna. Klimatpolitiken är viktig och kan göra stor skillnad. Men vad är det då som måste ske nu? Vad är det som ska till för att det ska ske en förändring? Anders? Alltså den här linjära produktionsmodellen som vi har, den måste vi ju lägga åt sidan. Och där krävs det då morötter och incitament så att man börjar styra åt rätt håll. Anna Graf har lärt mig en gång att en ny tegelsten kostar ungefär en tia, och en återvunnen tegelsten kostar det dubbla. Och det är klart att så länge vi har de kostnadsrelationerna så kommer det här inte att funka. Nu hörde jag häromdagen att det är ganska många som ändå bygger i återvunna, för att det blir som så att säga en grej av det. Men där har vi en stor utmaning. Men tro inte att en cirkulär ekonomi löser alla problem. Vi har räknat ut att mellan tummen och pekfingret, 30-40% av de virgina materialen skulle vi över tid kunna minska användningen av. Inte så mycket mer, därför att väldigt mycket av det som vi till exempel bygger i infrastruktur, det blir ju sittande där i 50-100 år. Så det kan vi inte återvinna. Allt det som har med den här gröna teknikomvandlingen, alla de metallerna finns ju inte i omlopp idag, så de måste ju faktiskt brytas. Så att det här, det får steg för steg, va? Men bort från det linjära. Men vad kan vi då var och en bidra med, Ivana? Ja, men jag tänker att Sadler som bygger till nytt eller riv inte. Jag tänker komplettera den här. Såklart alla måste ta ansvar utifrån sin roll och perspektiv som vi jobbar med. Problemen är ju att vi har planetära gränser, och det räcker inte längre att komma till noll. Utan vi måste jobba med samtidigt utveckla
regenerativa lösningar, som återhämtade lösningar. Så det här är ju som Mats sa, jag tycker är jättebra liksom med det här, det är ju en extremt kreativ process. Och om vi ser det som kreativt, det kommer att bidra till att vi kommer fram till nya lösningar. Verkligen öppna boxen, tänka lateralt och verkligen sikta mot att inte bara komma till noll utan backa. För det är det som behövs idag. Mats, räcker upp handen? Ja, nej, men jag tror att ska man kunna flytta fram positionerna så krävs det en kombination av top-down och bottom-up. Så att lagstiftning, regelverk, kriterier, offentlig upphandling, allting som du kan liksom trycka ner, politikens roll naturligtvis, att våga ta modiga beslut. Och det är så här vi ska göra, det är det här som gäller nu. Men samtidigt underifrån då med konsumentens ansvar att välja det som är hållbart och där man faktiskt ser att alla kan dra sitt strå till stacken. Så det behövs ju en kombination av båda de här delarna. Och en diskussion i samhället om vad är livskvalitet, för det är ju inte bara att konsumera prylar, va? Det är så mycket annat. Så bredda hela diskussionen om vad som är viktigt i livet. Det var ett fantastiskt slutord från dig, Anders. Jag får tacka så väldigt mycket för ert engagemang. Tiden gick fort den här gången också. Vi skulle behöva minst en timme till eller kanske en hel dag för att diskutera de här frågorna. Men jag vill tacka för alla ni som var med och lyssnade. Anders Wikman, opinionsbildare och författare. Ivana Kilsgård som är hållbarhetschef på Tengbom. Mats Widbom, vd på Svensk Form. Och Anna Velander Gisslén som är hållbarhetsstrateg på Svid. Och även Elin Seite på Svensk Form som sköter chatten. Och Caroline Lundén-Väldén och Sofia Bäckman på Svid som har tagit hand om all kommunikation och teknik runt det här samtalet. Innan jag skickar iväg er så vill jag önska er en riktigt god jul och en trevlig adventstid. Nästa Design Talks blir den 8 februari. Vid årsskiftet sker en stor händelse, Mats. Du kliver av som vd från Svensk Form. Vad händer nu? Kort ja, kommentar. Det är inte klart vem som blir min efterträdare, men det är förhoppningsvis snart klart. Jag ska inte börja mata duvorna. Det måste använda det här decenniet, kreativitetens decennium på andra sätt. Jag kommer också jobba vidare för Svensk Form. Så duvorna får vänta helt enkelt. Vad bra, då får vi träffa dig igen på nästa Design Talks den 8 februari. Och då är det tema handeln. Stort, stort tack. Håll de här diskussionerna vid liv. Se inspelningen igen via Svids YouTube-kanal och Svensk Forms Vimeo-kanal. Så ett stort tack allihopa och det ska bli spännande att se vad det kommer ut ifrån COP28 i Dubai. Tack. Tack till allihop. Och Sofia skriver att den som vill kan stanna kvar en stund, annars är det bara att ni hör av er efteråt också. Våra kontaktuppgifter finns ju på webbplatsen.